Peter, kom igen här. Här. Du står så långt bort, Peter. Sorry. Ja, bra start, Hanna. Ja, det var skönt. Ja. Kan du utveckla, har jag helt fel när jag säger att du har någon sorts erfarenhet av balansgång? Jag gick lite på lina förra sommaren, men det var då lite. Lite? Hur gör man då när man går lite på lina? Ja, det är en väldigt kort stund. Jag tog ju lite lina förra sommaren. Ja, visst. Vi gick så. Fredrik, du har ju varit bra på det här förut. Ja, jag vet. Men inte nu. Men hon var väldigt bra också, tycker jag. Lite längre nu också. Ja, det var svårt. Så med händerna i fickan. Sven-Göran Eriksson står bredvid. Men det är, men vad fan. Hon var ju jätteduktig. Ingen snack.